Ja, då säger vi välkommen hem till Gävle och Brynäs IF till dig, Oskar Lindblom. Mm, tack så mycket. Hur känns det att vara hemma igen då efter 7 år? Det känns otroligt bra. Man har alltid drömt om att komma tillbaka och spela för Brynäs. Skönt att ändå vara ändå hyfsat ung ålder fortfarande, så att man känner att man kan komma hit och fortfarande bli bättre hockeyspel. Så att det är oerhört taggad. Vad ligger bakom det här beslutet? Vad är liksom tungan på vågen att du väljer att vända hem nu? Nej, men det är mycket... Hur min hockey har gått, kände väl ändå också att komma hem och vara runt familj och vänner, och lillebrorsan är också här, så att det var mycket som drog, men sagt, jag uppskattar alla mina år borta i USA, men nu känns det som att det är dags att spela hemma. Hur har snacket mellan dig och klubben och framförallt Johan Alsén, din gamla lagkamrat som nu är sportchef, hur har liksom dialogen där varit? Nej, vi har väl hållit kontakten lite grann, i alla fall det senaste året här, men det var nu på senaste veckan när det rampades upp lite med det seriösa snacket, så att efter det har det gått ganska fort ändå. Du var inne på din bror där, Linus Lindblom. Hur och vilka har han pratat med dig om det här? Nej, inte så mycket faktiskt. Men sagt, vi pratar som normala brorsor gör liksom, och han har sagt att det skulle vara otroligt om vi kunde komma hem och om vi kunde spela med varandra, så att det skulle vara en dröm för mig. Vi har en äldre brorsa som jag spelar med när vi växte upp, och nu får spela med Linus skulle vara otroligt kul. Och du kom ju senast från 2 säsonger i San Jose Sharks, där framförallt i den sista säsongen har varit mycket i AHL-laget där. Kan du berätta lite om din fjolårssäsong här? Ja, den här säsongen har inte varit speciellt bra, måste jag säga. Jag blev uppkallad direkt i början på säsongen och bröt foten första matchen, varit borta 2 månader. Kom tillbaka i spel, fick spela AHL igen, jag åkte på köttelfeber. Var borta för kort tid än vad jag skulle ha varit borta, så jag spelade med köttelfeber ett tag och sådär. Så det var inte en optimal säsong för mig, men sagt, man kan alltid hitta någonting bra ur alla säsonger man har, oavsett hur bra eller dåligt det går. Hur känns kroppen nu då? Känns jättebra. Känns hur bra som helst. Men innan det blev det ju 5 säsonger i Philadelphia Flyers. Kan du berätta lite om din tid däröver? Vad ska jag säga då? Hur bra som helst. Vi älskar att bo där och spela för det laget. Det känns som att Flyers var väl ett lag som var lite lik. Och Brynäs här hemma har mycket historia bakom sig och har vunnit mycket. Men har på de senaste åren kanske inte varit ett topplag i ligan. Men sagt, där känns som att tränarna trodde på mig, hela organisationen trodde på mig, fick spela mycket. Och det gick ändå bra tills jag blev sjuk egentligen. Men som jag sa tidigare, nu ska vi hem. Nu ska vi få upp Brynäs i toppen. Och totalt blev det ju 337 NHL-matcher. Vad tar du med dig för erfarenheter från den tiden? Det är väl mycket sagt. Spelar man de bästa, möter de bästa. Det är väl det som att se hur de pushar sig varje dag för att bli bättre. Och hålla den toppnivån hela tiden. Liksom. Så det är någonting jag ska ta med mig hem. Men nu väntar ju spel med Brynäs här igen. Vad har du för förväntningar på åren som kommer här? Nej, men förväntningar, det är väl som alltid, man vill ju vinna. Liksom. Så att, man vill vara i toppen på ligan och vinna SM-guld. Jag var ju med sist när vi förlorade SM-finalen. Så att, det skulle vara kul att komma tillbaka och få vinna den här gången. Ja, precis. Det var ju din senaste match i Brynäs-tröjan. Den där finalen mot HV där, sudden torsk, väldigt surt. Men en väldigt bra säsong och det både dig och laget. Ja. Vad minns du av hela den resan? Även fast vi gick så pass bra så är det ju ändå någonting surt i det hela och inte vinna. Det är väl det man har haft med sig. Alla de här 7 åren har varit borta, att man vill hem och vinna igen. Så att, sen att det gick bra för mig och att min karriär tog fart där och då, det är en annan sak. Men det är fortfarande vinna för klubben, det är det som är det viktigaste för mig. Och vad har hänt med dig då under de här 7 åren? Jag har blivit äldre. Sen tycker jag att jag blir mer av en ledare också. Inte bara på isen utan utanför isen också. Mognar på mig ganska rejält där, så det är väl mest det jag ska säga. Och du har ju skrivit på ett flerårigt långt avtal här. Och vi är ju nykomlingar, men hur ser du på ambitionen på sikt att kunna utmana där uppe i topp? Nej, men det tycker jag att liksom, man har ju läst mycket. Liksom, de flesta lag som kommer upp är liksom försöka hålla sig kvar, men jag tycker ändå, sätter man ribban lite högre så är det lättare att nå dit. Istället för att man ska sikta på bara hålla sig kvar, då kanske man är nöjd med att komma på en 8:e plats eller vad det är, 9:e, 10:e. Men min ambition är att komma högre upp och ta sig till slutspel i alla fall. Liksom. Sen såklart det är mycket som ska spela in och sådär, men sagt, det är vinnare som gäller. Och du blir den andra hemvändaren nu efter Jakob Silverberg. Hur ska det bli att få spela med honom? Det är kul. Jag hann inte med att spela med honom när han var i Brynäs senast. Sen har jag fått träna med honom på somrarna och lärt känna honom på det sättet. Så att, det ska bli otroligt kul att få pusha honom lite mer. Och han är några år äldre än mig, så att det
behöver nog springa, trycka på en lite när vi springer här på sommaren. Och vår säsong tog ju slut ganska nyligen ändå. Och vi är tidigt än med lagbygget här och silly season och det. Hur ser du på laget här som börjar ta form ändå? Ja, men jag tycker ändå de spelarna som är kvar, liksom det finns kvalitet i alla som är här. Så att, sen gäller det bara att komma över den här gränsen var tidigare. Att liksom, som jag sa, våga liksom spela, våga vinna liksom på den nivån. På slutet var det ju väldigt negativ trend innan det här året. Så att försöka komma ifrån det liksom och ha den här glädjen i hockeyn som alla brynäsare älskar att se när vi har där ute. Och Niklas Elstedt är ju huvudtränare. Han känner ju du gott och väl sedan juniortiden. Hur skulle det bli att få arbeta med honom igen? Ja, exakt. Han har varit iväg på sin tränarresa lite grann och jag har varit på väg. Så att det ska bli kul att se hur vi samarbetar den här gången. Men jag tror, sen jag lärde han sedan tidigare, han var otroligt bra tränare redan då. Så det kommer bli kul att ha han bakom sig på bänken. Och vi kommer ju från en stark säsong i Hockeyallsvenskan som blev ett återtåg till SHL. Vad säger du om hela klubbens resa under den gångna säsongen? Otroligt starkt måste jag säga. Har följt ännu hårdare år när Linus varit med också. Även för att man alltid har haft koll tidigare. Men är otroligt starkt att liksom gå igenom slutspelet med en förlust. Och komma tillbaka till SHL. Så det är riktigt kul att se. Och försäsongen startar här under nästa vecka. Är du med då från start? Absolut. Jag har ju varit ledare lite längre än de här. Så att nu gäller det att trycka igång igen och pusha för nästa säsong. Grymt. Tack så mycket och välkommen hem. Tack så mycket.